Det var en natt fröken Uggla, hon satt på sin gren och fundera. Då fick hon höra någonting som prassla i löven bredvid. Och hennes hjärta det banka och bulta och börja vibrera. Hon kunde knappt tro att det var sant det hon nu fick se. För där på grenen bredvid satt där Uggla och bliga och blinka. Det var ju honom som hon sedan länge hade så kär. Hon hade suttit och längtat och väntat i många nätter. Och hon var vansinnigt galen förälskad i Ugglan Pär. Hon ropa kviri viri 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 viri. Och här förstod att han också var kär i fröken Uggla. Ja, ärligt talat så var han kär som en klockarkatt. Och boskogsnatten omkring den, den blev med ens bara deras. Där de näbb mot näbb så ömt tillsammans satt. Och silvermånen den lyste på två små kära ugglor. Och utav detta kan även vi människor kanske förstå. Trots att vi inte är kloka och visa som ugglor, vad kan vi lära av visan i skogen som lyder så. Hon ropa viri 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 viri. För tiden så är det trångt på ugglegrenen. Det är en gång i sin ungdom det brugen i månens sken. Och uggleunga så ulliga gulliga nu bara sjunger. En enkel visa de ofta hört av far och mor. Och hela skogen är med i den glada och kända refrängen. För mamma uggla läser sina dyniga fjuniga små. Och därför om du aldrig mött din stora kärlek, så kom ihåg att från början så var de bara två. Hon ropa viri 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 viri. Han svarar viri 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 viri